Rickard Norling, det blir förlust för AIK i derbyt mot Hammarby med 1-2. Om du vill börja med att berätta lite om hur din syn på den här matchen är. Att vi har ett ganska kraftigt spelövertag. Första halvlek tycker jag att vi har det. Vi tar ledning och de har en chans egentligen som de gör mål på. Och det gör att vi kanske ser på prestationen som mer negativ än vad den egentligen var. Hade vi haft ledningen när vi gick in i paus hade vi nog varit ganska nöjd med hur vi spelade. Och andra så först egentligen fram till deras mål så är ju vårt övertag än mer markant. Men problemet är ju att vi inte kan omsätta det spelövertaget till mål och målchanser, eller tydligare målchanser som också har större sannolikhet att det blir mål på. Så det är ju det som man är lite fundersam över hur det blir så, vad vi, det är naturligtvis någonting också som man måste göra någonting åt. Det är förstås grundligt analysarbete av varför det blir så, men om man instinktivt, vad tänker du är det som brister när du ser på matchen här ute? Varför blir det inte fler målchanser? Vi kommer väl ut ytterzon. Vi har förhållandevis bra metod till och från att slå ut ett etablerat försvar och kommer ut ganska brett i inläggslägen och ganska smalt också i omstund om in i straffområdet till och med och ska sätta in sista avgörande passning. Det är framförallt där. Jag tycker inte vi är lika bra på att komma in i genombrott centralt in i straffområdet utan det är mera i ytterzon så. Och det gör väl kanske att vi blir aningen lättlästa då möjligen som vi får titta på. Du nämnde på presskonferensen ditt dubbelbyte och ja, om man ska summera det så såg du lite det bytet själv eller du tyckte det var fel. Berätta varför. Ja, det är ingenting ont mot spelarna så som kommer in, men jag bara konstaterar att innan det bytet så har vi ett oerhört spelövertag och direkt det som händer är att vi släpper in ett mål som kanske också gör att den effekt som man ville ha då, ambitionen var ju att ge spelarna ytterligare lite knuff i riktning för att få det där målet när alla känner att vårt spelövertag är så pass kraftigt för att verkligen vilja vinna matchen och då blir det ju så att de får in det målet, studs hit och dit och missat skott och så sitter den precis på bladet på honom och så kan han raka in den och så direkt så bestämmer vi att upp med Sauli på topp och kör sista 10 minuterna så att det är mycket där på en gång som gör att vi tappar rytmen där målet ligger som den gemensamma nämnaren på något sätt. Men det är bara att konstatera att vi tappar rytmen och vi forcerar förhållandevis bra ändå. Vi har ju några ordentliga chanser men vi kanske kunde ha gjort det ännu bättre. Det är väl så jag ser på det om jag hade gett spelaren rätt förutsättningar.